ska vi då göra hårförlängning. Oj. Jättegod dressing, den måste ni göra. Kvällens outfit. Vi har då ett par svarta jeans. Sen har vi den här då korsettstoppen. Måndag och en sprillans. Vad fan var det? Jag fick post i genom dörren. Det har jag aldrig fått innan. Tur man har en sån här man kan kika ut. Puff. Tråkig reklam. Jo, det är måndag. Det är en ny vlogg. Hej och välkomna till en ny vlogg här på kanalen. Jag har suttit och jobbat hela förmiddagen och nu har jag precis fått hem lite mat och tänkte att jag skulle laga lite lunch. Och idag så kände jag för lite halloumi, så jag tänkte att jag skulle göra en halloumi-sallad. Måndagens outfit, ett par ljusa jeans, de här har jag använt väldigt mycket, så de känner ni nog igen. Och ett blått linne som jag köpte på Weekday i somras. Ja. Sen har jag ett nytt halsband här från Muli. Jag har också ett likadant armband. Det var jättefint som jag fick hem. Mitt vanliga halsband. Och sen så har jag också nya öringen från Muli. Massa nytt. Och så har jag gjort en liten slickad tofs idag. Eller sån här liten bulle. Min bulle blir dock jätteliten fjantig. Men mitt hår är väldigt smutsigt och jag tänkte att jag skulle gå till gymmet sen. Så det kändes väldigt onödigt att duscha. Så ja, tack för att ni är här. Nu lagar vi lite lunch. Jag kan visa vad jag har köpt. Så då har vi ägg. Det är ett måste i min kyl. För det äter jag typ varje dag. Sen har jag köpt hem lite kyckling som jag tänker att jag ska laga i veckan. Jag har köpt hem, det här är väl blandfärsen. Blandfärs. Och nötfärs. Oj, vad liten den var. Ja. Också för att laga kanske några nya grytor i veckan. Igår lagade jag och Jennifer ett ytterligare recept som är helt nytt. Sallasur. Och det var en blomkål- och potatissoppa som var skitgod. Men nu kommer jag på att jag vloggar ju det här. Det var ju med i senaste vloggen. Ja, men det såg ni. Det var bara för att jag vloggade det igår så det kändes som att... Ja, nej, men den soppan blev skitgod och den soppan ligger ju då under beskrivningen i min förra vlogg om ni vill ta del av det. Sen har jag köpt lite halloumi då för att jag ska göra halloumi-sallad, så det behöver vi inte ställa undan. Pesto som jag ska göra sås på, eller dressing till salladen tänkte jag. Pesto, lite mozzarella. Turkisk yoghurt som jag ska göra sås på. En gurka. Och just det, jag bara, vad fan är det här? Nya disktabletter för dem tog slut. Och det var det. Thank you.
ska vi smaka här då. Det enda jag känner mig lite osäker över i den här salladen är att min bulgur, eller är det couscous? Ja. Det är bulgur, visst är det. Couscous är lite mjukare och lite mindre korn. Att jag hällde i den när den var varm. Och det är ju inte asgott när jag har kall sallad. Så det kan hända att det blev lite av en tabbe. Men. Oj, den här dressingen var sjukt god. Jättegott faktiskt. Gjorde ingenting. Att bulgurn var lite varm. Oj. Jättegod dressing, den måste ni göra. Den kan jag också tänka mig passa till de flesta salladerna. Jätteenkel, verkligen bara turkisk yoghurt, pesto och lite salt och peppar. Sen hade jag också kvar brödkrutonger som vi gjorde igår. Perfekt. Gud gott. Den här blev jag faktiskt nöjd med. Ida är där nere och fixar med sin tvätt. Så jag tar mig friheten och kollar i Idas kyl. Här var det fullt faktiskt. Då ska vi se här. Jag tar mig en liten happy, ja. Jag var sugen på något lite. Någon läskig dryck. Den här är så jävla god. Om ni inte har smakat den så rekommenderar jag starkt. Oj, oj, oj. Vad trevligt. Vi ska faktiskt sätta oss med lite jobb här. Men det är väldigt mysigt att komma förbi. Ida har ju en så fin och mysig lägenhet. Oj, nu blir det copyright i YouTube här. Känns verkligen som att vi ska sitta här på ett formellt möte. Om ni undrar vad jag har gjort idag så har jag gjort en del grejer. Jag har spelat in samarbete. Jag var på en synundersökning hos Kimmy och jag behöver glasögon. Jag har brytningsfel. Jag är både på plus och minus. Så jag behöver framförallt glasögon när jag läser och men jag kollar mycket mobilen, TV. Men jag kan ha på dem hela tiden för att jag kommer fortfarande se på långt avstånd. Så det var ju ändå kul att jag har problem, för då måste jag ha brillor. Alltså glasögon kan ju verkligen göra en hel outfit. Så jag tycker att det ska bli jättekul att få glasögon. Alltså jag har ju haft det här problemet sedan jag var 16. Men nu äntligen tar jag tag i det här. För jag har så sjukt mycket spänningshuvudvärk. Jag märker att ögonen anstränger sig väldigt mycket. Så good for me. Nu väntar vi på Ida. Älskar att jag kom precis och sen så lämnar hon. Ja. 12. Ja, 12.40. Sen tar det en timme, 13.40. Och sen ska jag in. Och vi måste ju börja podda typ 2. Vilken tid har vi? 2. Ja. Mm.
på att sminka mig för att jag ska nämligen iväg på ett event med NARS. Och det ska faktiskt bli jättetrevligt att gå på det här eventet ikväll. Jag har inte gått på alls mycket event i det senaste. Och det finns verkligen ingen specifik grund till varför jag inte har gått på event. Utan jag har bara helt enkelt inte känt för det. Så det ska faktiskt bli väldigt kul att komma iväg lite ikväll. Jag skulle egentligen gått med Flippa, men hon behövde vara hemma och ta hand om Todd. Så därav så kommer jag gå själv. Men jag är ganska säker på att det kommer vara en del personer där som jag känner. Så det är ingen fara. Ibland kan jag ju tycka det är lite jobbigt att gå på saker själv. Men jag måste också ta mig lite i klagen och inte droppa saker bara för att jag inte har någon att gå med. Så det ska bli skittrevligt. Så nu ska vi fixa till det här ansiktet. Jag har på mig en typ korsett-topp idag. Lite tuttig. Men den är väldigt fin tycker jag. Den köpte jag för typ 50 kronor om jag minns rätt. Second hand för ett tag sedan. Jag bara använt den en gång. Förra nyårsafton. Jag är ganska säker på att det var. Och sen har den bara legat och dammat. Det är en sån topp man liksom inte har på sig titt som tätt. Men idag så öppnade jag garderoben och jag kände att den stirrar på mig. Så idag åkte den på. Sen har jag ett par svarta jeans som är nya från Alexa. Jag ska visa er hela min look sen när jag är klar. Men nu behöver jag lägga på ett kol och göra klart det här sminket. Så vi sätter på lite musik. Jag får liksom hålla... Ja, nu ska vi sätta på musik. Men jag bara säger en sista sak. Det här är en ny spegel som jag fick på Nivea-eventet. Och den är skitbra. Det enda är att den är lite låg. Jag måste liksom sitta så här. Så därav så håller jag den här uppe. Lite jobbigt måste jag erkänna det. Okej, nu kör vi musik. Då var sminket klart. Nu ska jag fixa mitt hår. Kvällens outfit. Vi har då ett par svarta jeans. Från LXA som jag nämnde innan. Lite högmidigare. Älskar de här jeansen. Sen har vi den här då korsettstoppen. Och under här så har vi en svart kavaj. Och sen... Ja, det är lite svårt att se. Men sen då min kappa över. Och nu ska vi då bege oss till eventet. Du har inte blivit förvånad, eller? Nej, vi ska lägga lite stringer och göra det fräscht.
Alltså, det här bebisåret. Kolla vad fräscht. Så naturligt och fin färg. Alla ni är fan bäst på färg alltså. Vad är det då? Nej, vänta här. Fan, jag rör upp nu. Så, jättebra. Så bra. Jättefint. Gud, jag har verkligen växt mitt hår redan. Mm. Jättebra. Så fint. We are dead.